Hej och välkomna till ännu en lektion om operativsystem. Och idag så ska vi prata lite grann om vilket OS som är vanligast. Man brukar prata om marknadsandelar. Och vad menar man med det då? Ja, är det antalet datorer som är igång och kör? Eller är det antal levererade, antal nedladdade? Eller ibland som man räknar marknadsandelar, mängden pengar olika system har sålt för. Ja, om man tittar på antal datorer som är igång och kör. Så varför håller vi på och ska göra så mycket med Linux i den här kursen som vi kommer att göra? Det är ju nästan ingen som använder det. Ja, tittar man på skrivbordsdatorer, alltså traditionella datorer, dels sådana som står på skrivbordet med en skärm och tangentbord och dels laptops då. Desktop och laptopmarknaden. Ja, där är Windows väldigt dominerande. Och tittar man och ska göra någon sorts tabell då, så kan vi göra en sån här. Så, jag gör några olika kolumner och några olika rader här. Och desktop- och laptopmarknaden, ja, Windows har sådär 80-90% beroende på vem som mäter och hur man räknar och när man gjorde det. Näst vanligast är Mac OS X, eller om de kanske bara heter OS X nu för tiden. 10-15% någonting. Sen har vi Linux med 2%. Och lite andra saker som FreeBSD som har 0,01% och så vidare. Så där är ju Linux inte särskilt vanligt. Tittar man däremot på servrar. Ja, hur mäter man det då? En server som står inne på ett företag och som inte är åtkomlig utifrån. Hur vet man vad den använder för någonting? Ja, man får fråga och man får använda någon sorts proxy genom att titta på hur många webbservrar som kör vart, som de som åtkomliga utifrån. Men i alla fall, där har jag sett väldigt olika siffror, men så där någonting i stil med 70% som kör Linux och 30% som kör Windows och Mac OS X nästan inte alls. Tittar man på superdatorer så finns det en lista som heter Top 500 med de 500 kraftfullaste superdatorerna. Beräkningskluster av olika slag och så. Och där, ja, där är det 100% som kör Linux. Det fanns 2015 fortfarande en Windows-dator kvar på den listan, men den ramlade ut och sen 2015 så har de 500 kraftfullaste datorerna enbart kört Linux. Då är det ju kanske lite specialanpassade varianter som är gjorda för väldigt stor parallellitet och så. Tittar vi på inbyggda system, alltså styrdatorer i tvättmaskiner och vad det kan vara för någonting, inklusive Internet of Things, det är ju egentligen inbyggda system som är uppkopplade på något sätt. Så hittade jag lite gamla siffror där, det var 2012, då sa de så här 30% använder Linux, inklusive Android, för det räknas också som Linux. Och då var det 12% Windows och Mac OS X, tror jag inte finns i någon version alls som kan användas här. Vanligast här var då något helt annat, ett eget operativsystem eller något annat. Nu har det tillkommit lite nya saker och FreeRTOS tror jag inte är medräknat alls i de här siffrorna. Och det har blivit väldigt vanligt nu. Och jag vill ha med en grej till här, nämligen mobilt, telefoner. Jag gör en speciell kolumn för Android här. Och så får vi då slå ihop de där 30% där. Marknadsandelen för Android. Låt mig kolla nu. Nu har jag tappat bort vad det var för något. Ja.
beroende igen på vem som mäter och var man mäter och så, 70-80% marknadsandel för Android. Och Android är egentligen Linux. Den har operativsystemkärnan från Linux. Den har mycket av systemprogrammen. Och sen har man då förstås byggt på saker som är gjort för mobilt. Så där har vi också en väldigt stor användning. Så att Linux är väldigt spritt, och det kan ju vara en anledning till att man vill titta på Linux i en sån här kurs. Men förstås är det också så att det är ju öppen källkod, så att man kan titta på källkoden och jobba med den på ett helt annat sätt än man kan med andra system. Det var inte för någon.